Grattis Mikael Hemmingsen, årets projektledare 2023. Hur känns det? Men det känns helt fantastiskt. Liksom. Vilken ära. Liksom. Det är ju, jag har svårt att hitta ord. Liksom. Det är ett erkännande för det man har jobbat med. Liksom. Och det är otroligt kul. Jag är så stolt och glad. Och vad är det för projekt som du har genomfört som du fick utmärkelsen för ledarskapet, ska vi säga? Ja, men jag har jobbat med Mathems nya logistikanläggning i Stockholm då. Och kopplat till själva bygget och uppförandet. Så det är det som har varit mitt projekt de senaste 4 åren helt enkelt. Och det är ju ganska komplex anläggning med 4 temperaturzoner. Ja, exakt. Det är en anläggning i 4 temperaturzoner i 2 plan, fristående P-hus. Det är mycket fokus på en attraktiv arbetsplats, hög miljöprofil. Så det är mycket som har växt in i det här projektet. Och inte minst vi har också en komplex automation installerad. Och jag tänker, det är ditt personliga ledarskap som har förts fram, att du var på plats under hela projekttiden och satt i byggbodar. Och... Ja, men jag såg en vinning att sitta väldigt nära projektet och bygga relationer, få en förståelse, ha örat mot rälsen för att se liksom hur det går helt enkelt och säkra framdriften. Så det såg jag som en stor fördel helt enkelt. Är det några du skulle vilja tacka nu? Det är så många personer som har varit involverade, men givetvis mitt projektteam. Och sen vill jag tacka min chef Henrik, har varit fantastisk stöttning. Pierre som har varit med i projektet vill jag också tacka. Det är de närmaste helt enkelt. Och vill ni veta mer så kommer det ju en podcast med dig. Eller hur? Det är bara att lyssna in. Så grattis Mikael återigen. Tack så mycket.